Jag vet inte vart de sprängde heller. Jag hörde inte. Ingen... Jo, nu spränger de igen, nu spränger de igen. Två till C4. Yes, goodbye. Jag står i ett airlock med en massa skit nu. Jag vet inte om jag fick det bästa eller om jag, hur mycket jag tog. Ja. Men jag har inte ens hört dem spränga. Kom, ändå. Va? Du har ju inte sprängts en annan gång. Då är det ju fan def. Jag har inte hört. Nej, det är... Nej, det, de har... De fejkar. Ja, det är ju fejk. Alltså... Ja, alltså... Nu är micken, förlåt. Alltså, Jonas. Ja, men hur...